inte att stå emot linjemässigt, utan hon halkar ner och sen harvar hela vägen. Hoppas vi att Maria Petelholmner kan få till det bättre. Maria som hade en enorm jämnhet förra vintern. Var topp 8 samtliga världscuptävlingar i storslalom. Bäst en tredje plats i Val d'Isère. Var sjua här i premiären förra året. Ja, det är en klockren start av Maria. 1200 delar försprånget där gentemot Michaela Schifrin. Han trycks ner lite grann i den där svängen. Det var här som Jessica hade problem. Hundradelar före där uppe. Nu har hon tyvärr tappat det 53 efter. Och vi vet att Schifrin avslutade bra från andra mellantiden och ner. Det gäller för Maria att bita ihop här sista vägen. Och före Jessica vid sista mellantiden med ett par tiondelar. Jessicas tid i mål är 19.72. Här kommer Maria in på 1.18.88, en femte plats. Tappade då mot Schifrin, men in på en femte plats. Avståndet upp till Schifrin, 95 hundradelar. Ja, Persson, vad säger du om Marias åk? Ja, det var precis som Jessica. De åkte jättebra fram till sista branten. Sen är det tredje, fjärde käppen där i branten som båda tappar linjen i. Men Maria grejer att komma tillbaka på ett riktigt, riktigt bra sätt. Hon åkte så bra hon kunde. Tyvärr fick hon inte med sig farten in mot mål.